I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Ekvationen har vi 3x plus 4 är lika med 10. Vi har ju lika med och en variabel och då har vi en ekvation. Beräkna vänstra ledet, vänsterled. Och vänstra ledet det är till vänster om likhetstecknet. Så det är detta. Högerled har vi på höger sida om likhetstecknet och det förkortar HL. Då ska vi beräkna vänstra ledet när i A-uppgiften när x är lika med en tvåa. Det vill säga x:et här byter vi ut mot en tvåa. Då får vi 3 gånger, står det, osynligt gångertecken mellan 3x. 3 gånger 2 plus 4. Detta är lika med 6 plus 4 som är lika med 10. I B är högerledet och vänsterledet lika med varandra när x är lika med ja. Eller lika med 2. Och det får vi ju lov att säga eftersom högerledet är en 10 och vänsterledet räknade vi ut som också var en 10. Så det är ett ja där. Så är x är lika med 2 en lösning till ekvationen nu då? Och ja, eftersom vänsterled är lika med högerled och vi har ju fått att x är lika med 2 så är det ett ja där, det är en lösning till ekvationen.